Ja, som sagt, för ett halvår sedan så trodde jag inte att jag skulle kunna vara här på VM överhuvudtaget. Och nu känns det jättebra att vara här. Det är varmt som 17, men fantastiskt kul. Och när jag väl är här och varit ute och paddlar lite så blir jag så här sugen på att, vad jäklar, nu ska det rejsas. Igen. Ja. För om jag hade sagt så till dig för ett halvår sedan, att du skulle tävla i VM, hade du trott det? Nej, då hade jag nog sagt att nej, det är inte möjligt. Så att när jag väl satte mig på vattnet i första juni där så hade jag liksom ingen aning om hur det skulle kännas. Mm. Och bara då att tänka att 2 månader senare att jag skulle vara här, det känns ju rätt orimligt på något sätt. Mm. Men hur har kroppen svarat nu då? Alltså jag tycker att den har svarat bra. Alltså jag är ju långt ifrån där jag skulle vilja vara förstås. Men med tanke på den lilla träning som jag har fått så tycker jag ändå att över förväntan. Och på gott och ont, alltså dels så skulle jag liksom vilja... Jag skulle bara vilja liksom kunna acceptera att jag är här och nu och med de förutsättningar som jag har. Men det är lite svårt eftersom jag är ju en tävlingsmänniska, så när jag väl är här nu så känner jag bara såhär, jag vill ju så gärna, ja gud, jag vill ju ja, i alla fall vinna. Men det kommer jag inte kunna göra, men det är svårt att släppa det. Vad har du för mål nu då, André? Först och främst så har jag ett mål att jag ska försöka paddla bra och ha kul. Alltså det är på något sätt, jag måste liksom backa tillbaka lite grann känner jag. Men sen så skulle jag faktiskt vilja ta mig till final. Alltså det blir då 9 stycken går till final. Så att försök och sen se mig och så hoppas att det räcker till final. Och sen så i finalen, då är vi 9 stycken som ska slåss om 6 kvalplatser. Ja, alltså allt kan hända. Mm. Om du skulle ta en av de 6 platserna, hur stort skulle det vara om du liksom blickar tillbaka på det gångna året? Nej, alltså det blir nästan tårögd, för det skulle vara så orimligt på något sätt. Alltså det skulle vara jättestort. Och jag kan inte ens liksom... Jag kan inte ens tänka de tankarna just nu. Sen fick jag problem på ett kanotläge på Mallorca i november. Och fick ganska snabbt konstaterat att det var ett diskbråck i nacken. Eller flera diskbråck i nacken. Och vi tänkte så här, men vi kör med rehab först. Så att vi alltså, ordentligt med rehab i 3 månader. Men det blev inte bättre, det blev snarare sämre. Eller det blev sämre faktiskt. Och då var egentligen operation det enda alternativet. Vad hände i huvudet då när man hade det? Ja, så när jag fick själva diagnosen diskbråck så kände jag, när det var tal om operation så fick jag ju panik. Alltså för att jag kände att jag vill inte att någon ska vara inne och rota i min nacke. Vad är det som kan hända då? Vad kan följderna bli om den misslyckas? Samtidigt som ju längre tiden gick och liksom mina symptom var värre och värken var värre och jag också träffade en person som hade gjort en nackoperation, så kände jag att nej, alltså jag förlikade mig med det och jag kände mig ganska trygg med det också. Och jag fick träffa kirurg och sådär och det kändes tryggt. Så att när det väl liksom var fattat det beslutet så hade jag ingen oro överhuvudtaget. Och sen direkt efter operationen 4 mars, liksom när jag vaknade upp från den, då var jag ju så här. Alltså det var som att, ja men du vet, kroppen blir så här lätt. Det var bara som att, alltså, någonting hade blivit så himla bra. Och då bara, det här kommer ju bli bra. Ja. Har det funnits tankar liksom att, oj, nu kanske det är slut? Jag har inte velat tänka så. Nej. Ja, alltså jag har ju hela tiden haft mål att jag fortfarande ska ta mig till Tokyo. Och det målet har jag inte släppt någon gång.